6206 så har vi funktionen f av x är lika med 2x tre med x upphöjt till 2. Som ni ser här, det högsta funktionen är, det högsta exponenten är 2. Det här är en andra grads funktion som jag gick igenom lite. Okay? Men vi ska läsa ändå de som vill att vi ska göra f av 3. Det betyder att x är lika med 3, därför att den säger så. Så vi har 2 multiplicerat med 3, så det är med 3 upphöjt till 2. Så har vi 6, så det är med 9, så har vi negativ 3. B har vi f av negativ 4, så har vi 2 multiplicerat med negativ 4, så det är med negativ 4 upphöjt till 2. Så har vi negativ 8. Och sen har vi negativ, minus. Har vi negativ upphöjt till 2. Alltså negativ 4. Det betyder negativ 4 multiplicerar med negativ 4 betyder det. Så har vi 16. Så har vi negativ 24. Då har vi C. F av en halv. Ni kan naturligtvis omvandla den till decimaler, men det är lättare att använda kanske bråktal. Så har vi 2 multiplicerat med en halv, subtraherar med en halv upphöjt till 2. Så vi har ju 2 multiplicerat med en halv blir det en hel, subtraherar med den här 1 upphöjt till 2 betyder 1. Alltså, kapitel 1 kommer ni ihåg, man kvadrerar, täljer en för sig och nämner en för sig. Så 2 upphöjt till 2 blir det 4. Så en hel, så tar jag med en fjärdedel, det blir det 3 fjärdedelar.